flytta från. Ett, två, tre. Hej! Nu tänker vi att vi ska prata lite om hur det är att flytta från Sverige. Så pappa, jag tänker att du får börja prata lite. Tack så mycket, reportern. Nej, men så här, vi kommer att göra en tvådelad vlogg. Den första delen om att flytta från Sverige. Mm. Och den andra delen om att flytta till Spanien specifikt. Så vi kör väl igång idag. Behöver man anmäla sig till Skatteverket att man flyttar? Mycket bra fråga där. Ja, det är ju så, man måste anmäla sig till Skatteverket. Regeln är så att om man har tänkt att bo ett år utomlands, då behöver man anmäla till Skatteverket. Man måste också komma ihåg att anmäla för alla barn som är yngre än 18. Så det gäller alltså dig. Ja. Och man är fortfarande medborgare. Det är bra att komma ihåg också. När man flyttar, när man flyttar från Sverige så är du fortfarande alltid svensk medborgare. Man behåller sitt personnummer också. Sen är det där med Skatteverket. Det är ju en massa om skatter. Vet du vad skatter är för något, David? Faktiskt inte. Skatter är sånt som man betalar på sin lön så att vi kan ha sjukvård i Sverige och sådana saker. Det är det som skatt är. Mm. Och när man flyttar till ett annat land inom EU, så om man helt bryter med det landet som man har bott i, så man inte har kvar någonting, man sitter inte och bestämmer inom stora företagen och sådana grejer, då kan man betala skatt i Spanien istället. Eller man fortsätter att betala skatt på sin, om man har en lön i Sverige så fortsätter man betala skatt på den. Men man får en annan typ av skatt som kallas för SINK-skatt. Som betyder att man betalar 25% i skatt om man till exempel flyttar till Spanien, som nu kommer att bli våra grejer då. Det är också bra när man anmäler till Skatteverket att man ska flytta till ett annat land. Så åker det också in i ett system som heter SPAR. Vad skulle SPAR kunna vara, David? Vad låter det som? Jag vet faktiskt 0%. Om du skulle gissa vad SPAR är för något? Jag vet inte riktigt. Nej, nästan omöjligt måste jag säga. Men i alla fall, i SPAR där finns det en massa så här adressuppgifter och sånt. Mm. Och då kan det vara till exempel så här, olika myndigheter och banker och företag som hämtar adresser därifrån. Och de får veta om det när man anmäler till Skatteverket. Bra va? Mm. Super. Kan du allt om Skatteverket nu? Eller är det något mer du vill fråga så här som kändes aktuellt om Skatteverket? Nej, jag tycker det här mest så här vuxenprat. Du tycker det? Ja. Men jag tycker själv att jag är en ganska bra reporter. Utmärkt skulle jag vilja säga. Pappa får betygsätta som reporter. Jag tänker jag sparar det tills tionde frågan. Okej. Okay. Du är fantastisk. Tack. Hur funkar det med Försäkringskassan då, pappa? Ja, men tack för att du frågar. Vilka mogna frågor du har om Skatteverket och Försäkringskassan? Tack så mycket. Mm. Till Försäkringskassan så ska man också anmäla att man flyttar utomlands. Och det gör man, anmäler att man ska flytta från Sverige. Och när anmälan har gått igenom så kan man också bli införsäkrad i det landet som man flyttar till. Vet du vad det innebär då? Att bli införsäkrad? Absolut inte. Jag förstod det. Men det innebär att då kan man till exempel få sjukvård i det landet som man flyttar till. Man kan bara vara försäkrad i ett EU-land åt gången. Så det är därför det är viktigt att liksom flytta ut från ett land för att kunna vara försäkrad i det landet man flyttar till. Och Försäkringskassan kollar också på om man har rätt att behålla några bidrag som man har. Så det kan finnas sådana bidrag som man har som man kan få ta med sig när man flyttar till ett annat land. Nu kan man allt om Försäkringskassan, eller hur? Jag glömmer bort efter en sekund. Men alltså, ni som är föräldrar hänger nog så här. Eller hur? Superintressanta grejer. Alltså, jag är 8 år. Jag hänger inte så bra med. Okej, då tar vi nästa fråga. Behöver man anmäla att man slutar skola och fritids? Ja, det kan vara bra att anmäla att man slutar på fritids. Och man ska tänka på att det kan finnas uppsägningstid. För oss var det 2 månaders uppsägningstid som man kommer ihåg att säga upp i tid. Men när man anmäler till Skatteverket att man ska flytta från Sverige, då upphör skolplikten.
Så man behöver egentligen inte göra någonting mer med skolan. Sen är det ju ganska bra att berätta för sin skola att man ska sluta såklart. Om man vill ta med sig grejer, vad gör man då? Ja, just det. Ja, men det är ju viktigt, för det kan ju finnas saker här hemma som man vill ha med sig. Så det finns lite olika alternativ. Har man mycket grejer, då är det kanske det bästa man kan göra att hyra en container. Fylla den container med grejer och skicka ner. Ja. Så tar det någon vecka så är grejerna på plats. Annars så kan man tänka sig att en flyttfirma kör ner grejerna precis som man kanske brukar göra när man flyttar här hemma, att en flyttfirma gör det. Kan kosta typ 2000 kronor per kubikmeter. Är det mycket? Ja, det blir ju ganska mycket pengar om man har mycket grejer att flytta. Ett tips kan ju vara när man flyttar att verkligen också tänka på det här. Men det kostar lite pengar att ta med sig grejerna. Och det kan också vara så att när man flyttar till ett land som kanske är varmare så där, att man inte behöver vara kvar precis samma grejer som man har här i Sverige. Så passa på att slänga, återvinna, uppgradera de grejer man har. Kanske köpa en del nya grejer nere som passar bättre och sådär. Så man slipper flytta så mycket grejer. Man kan ju också tänka, om man inte har jättemycket grejer, om man kanske ska ta ner en bil eller någonting, så kanske man kan, vad vet jag, hyra en släp eller packa bilen full med grejer. Och det kanske räcker om man har lite grejer att köra ner. Mm. Så kan man kika i videon som där. Vi länkar där. Så kan man få höra lite grann om när vi åker bil till eller Stockholm Torve. Ja, precis. Kan man kolla på den bilen om man är intresserad av det. Ja, men nu bor vi ju i Umeå. Men vi fortsätter. Då tar vi nästa då. Hur gör man med bil? Ja, just det. Det här med bilen. Ska man ta med bilen eller inte? Hur ska man göra? Men reglerna i alla fall, om du tar med din bil till Spanien så måste du, om du stannar mer än 6 månader så måste du registrera bilen i Spanien. Mm. Och det där, eller Spanien, eller det landet du flyttar till. Och det kan vara lite dyrt, kanske kostar 10, kanske till och med 15 000 att göra det. Så det kan vara värt att tänka på, om man har en skruttbil så kanske det inte är riktigt värt då att göra en sån där omregistrering. Då kanske det är bättre att sälja den hemma och köpa en ny bil i det landet man flyttar till, eller kanske till och med leasa en bil. Värt att veta om leasing kan vara att det kan vara värt att kolla vad det finns för regler för att kunna leasa en bil. Det kan vara så att man behöver ha en inkomst in på ett konto på en bank i det landet för att man ska kunna få leasa. Mm. Då tar vi nästa. Finns det viktiga dokument man ska ha med sig? Det kan vara bra att förbereda sig lite grann med det här med dokument. Det är säkert olika länder, men något som kan vara bra med sig kan till exempel vara ett personbevis. Allra helst kanske till och med att man kan få det från Skatteverket, men att det här personbeviset är signerat och stämplat av Skatteverket så man är säker på att det gäller i andra länder. Superbra att skaffa sig ett nationellt ID-kort. Perfekt att kunna ha med sig ett ID-kort istället för ett pass. För man ska tänka på att körkort till exempel räknas ju faktiskt inte som ett ID-kort i andra länder, även om det kan vara ett intyg för att man får köra bil. Se till att uppdatera sitt pass är också bra, så att man har lång giltighetstid på det. Om man har tänkt att flytta permanent så är det skönt att slippa springa till Madrid och konsulatet för att kanske inte skulle springa dit, eller hur? Nej, det hade nog tagit ganska lång tid. Jag tror det. Så det kan ju vara skönt att slippa göra sånt. Vigselbevis kan också vara bra att ha med sig. Och så här, födelseattest för barn kan också vara bra. Kopior på passen. Och de ska nog helst också vara vidimerade, de här kopiorna. Så att de är äkta. Jättebra att ha, speciellt om man tappar bort ett pass. Försäkringspapper och intyg från Försäkringskassan kan vara bra med sig. Numera så går de mesta av intygen från Försäkringskassan digitalt, så det oftast behövs det inte, och det är också så att det går att fixa om man är i utlandet, så kan man höra av sig till Försäkringskassan och få de där papperna fixade. Mm. Sjukförsäkringskortet, finns ju ett blått kort som man kan ha med sig, som man kan använda när man ska gå till sjukvården. Vi kanske kan slänga in en bild på ett sånt kort. Det kan vi absolut slänga en bild på där. De är bra med sig. De är bra med sig alltid när man är ute och reser. Ja, nu ska jag sluta.
Men kan också vara bra, kan också vara bra att ha när man flyttar ner innan man fått allting fixat. Ja. Och sen så kan det också vara bra att ha ett anställningsbevis om det är så att man fortsätter att jobba från Sverige när man flyttar utomlands. Mm. Nästa. Hur funkar sjukvård när man flyttar då? Ja, och nu har vi faktiskt redan varit inne på det här. Men i alla fall när Försäkringskassan har skickat in att okej, nu så har man signat ut från landet. Ja. Då börjar försäkringen gälla i det landet som man flyttar till då. Och det som kan vara viktigt att komma ihåg då, det är att då är det precis som när man är på semester. Bra att du rättar till det. Då är det precis som när man är på semester. Alltså att man har rätt att få akutsjukvård inom alla länder i EU. Men man har bara rätt till den vanliga sjukvården i det landet som du faktiskt bor i permanent. Så det kan vara bra att komma ihåg att är man hemma i Sverige på jul och det händer någonting, så är det bara akutsjukvård som man har rätt att få egentligen. Om det är så att man har behov av sjukvård i flera länder så kan man teckna försäkringar. Men de är ganska dyra, de kan kosta kanske 2 000-3 000 kronor i månaden. Oj, oj, oj! Ja, precis, det är dyrt. Okej, då tar vi nästa. Behöver man göra adressändring när man flyttar? Det kan vara bra att göra. Man behöver kanske egentligen inte formellt göra det. Det räcker med att anmäla sig hos Skatteverket. Men det kan vara skönt att veta att post som skulle komma till en gamla adress faktiskt blir omhändertagen. Så man kan göra det på olika sätt. Antingen så kan man göra en adressändring till någon som kompis eller släkting eller så som fortfarande bor här hemma i Sverige som tar hand om posten och skickar till den. Eller så kan man faktiskt göra en eftersändning till utland också. Ska kosta en del pengar. Jag har faktiskt inte exakt koll på hur mycket, men det ska vara ganska dyrt. Men det kan ju vara att man har också viktig post som man faktiskt behöver se till kommer fram. Okej, då tar vi nästa. Kan man använda sitt körkort i det nya landet? Yes, det kan man. Svenskt körkort fungerar. Men man ska komma ihåg att man också behöver använda eller ha med sig ett nationellt ID-kort eller pass. För körkortet visar bara att man får köra bil. Det visar inte vem man är. Det är inte en giltig ID-handling. Det där är någonting som jag kan säga att under de första åren som vi var i Spanien hade jag väldigt dålig koll på det här. Så det var väl x antal gånger jag har kört bil utan att ha med mig passet. Men numera har jag järnkoll på det. Körkortet, det svenska, det gäller giltighetstiden ut. Men man måste kolla reglerna för det landet som man flyttar till. Men normalt sett så är det att det gäller så länge som det gäller. Men ja, när körkortet går ut så förnyar man det i landet som man flyttar till. Ja, då kör vi nästa fråga. Och det här är faktiskt den sista frågan också. Och det är hur man gör med tjänster och abonnemang när man flyttar. Ja, bra fråga. Bra att tänka på. Det första svaret är att man ska kolla vad man egentligen vill ha kvar för tjänster och abonnemang. Men många tjänster fungerar ju faktiskt i utlandet också. Som typ, ja men, så här, kom hem eller Tele2 Play som det numera heter, Netflix och HBO och sådana tjänster. De funkar fortfarande i det landet man är i, åtminstone så länge som man är inom EU. Yeah. Mobilabonnemang är en annan sak som också kan vara, man kanske vill behålla sitt svenska mobilnummer om man har tänkt att flytta tillbaka till Sverige i framtiden. Och då kan man kolla hur det är hos sin operatör. Och hos en del operatörer så kan man lägga abonnemanget och mobilabonnemanget vilande eller pausade. Men det är lite olika beroende på vem man har sitt abonnemang hos. Och sen säga upp sånt som man inte kommer att använda i god tid om det finns uppsägningstider. Mm. Ja, det var de 10 frågorna eller vad man ska säga vi hade om hur man gör när man flyttar från Sverige. Tack för att ni har tittat på den här videon. Och vi vill gärna komma upp till 100 prenumeranter. Så om ni ser någon grej där det står prenumerera, klicka gärna på den. Låter superbra. Hej då. Vad tycker ni om min hatt förresten? Stilig. Tack. Ja, men hej då, vi ses nästa söndag. Hej då.